Nya lekstugan idag. Johnny är jättekinkig. Hans BMW M3 är inte klar. Så. Kommer en bil högre upp med? Högre upp med kommer en bil, Johnny. Ja. Vi har hört att det ska finnas krabbor här. Får gå ner här och sikta lite. Tjena! Högt upp nu då! Ja, får se högt upp där nere. Får se högt upp där nere. Vad står det? Vad står det? Ja, är det ju som vinklar ner kameran? Ja, eller? Det är det. Ja. Oj, oj, oj. Är det högst upp eller? Nej, för fan. Ja, upp med högst upp då. Ja, men höger upp. Nu fegar du lite. Vad ska jag säga? Det är inte högt upp. Det är inga högt upp. Det är ju vatten. Det är ju ingen fara. Det är bara att simma ut och hämta den. Han går sakta ner i den. Landar den nu då? Ska jag ta den i luften eller? Ha? Kör och lägg dig på handen så en gång bara. Hur jävla
Igår gick inte landningen så bra. Idag kommer den gå bättre, hoppas jag. Gjorde det bra. Tack så. Jag är så nöjd! Ja, hej då Göteborg! Hej då! Så jävla riktigt.